ni var med, för snart så börjar det. Nu ska det bli fart, alla gamla med såklart. Tjejer eller killar, allihopa gillar Disney-dags. Det ska börja strax, kom för nu ska vi ha kul till max. Tjejer eller killar, allihopa gillar, äntligen så är det Disney-dags. Ja, hej där alla, jag är Torres och ni ser själva, det är Nostalgakritiken. Ja, hej, det är jag som är Nostalgakritiken. Jag har tyvärr inte rakat mig idag, men vi är här för att prata om Snövit och de sju dvärgarna. Ja, så. Han har växt inte upp med Disney, så det var första gången han fick se Snövit. Så okej, nu. Han somnade mot slutet. Ja, nu har jag sett klart filmen. Så, så vad åsikter och sånt? Åsikter och sånt. Ja, alltså, man kan väl börja med att hur snygg filmen är, helt enkelt. Välgjort. Jag tecknat det här just för att det var Disneys första film, så det är ju väldigt väl tecknat. Nej, men jag tycker man ser lite skillnad mot de nya, alltså, om man liksom, de har ju som målat bakgrunderna. Och sen själva animeringen, att det går väldigt snyggt ihop med det andra i färgskalor, och det är väldigt fin liksom, som när vi tittar lite på Aladdin här tidigare. Då ser man ganska stor skillnad mellan det animerade och bakgrunderna. Men Snövit, det görs mer eller mindre perfekt. Ja, de satsar ju verkligen allt då på första filmen. Och sen då också att storyn håller sig väldigt väl också, eller just hur berättelsen flyter på väldigt ordentligt, lite så här stadigt, inte för snabbt, men inte så att det känns för långsamt heller. Nej, det är ju inte direkt några sidospår i filmen. Det är en enda rak handling, men det funkar ju väldigt bra alltså. Ja, man gillar ju dvärgarna Snövit och jädra drottningen galen. jo, men det är ju. Du pratar direkt i kameran, bara, jag ska dö, jag ska ha replik. Jo, men hon har ju liksom inte, det är när hon träffar Snövit i princip som hon har någon som hon pratar med. Ja, annars hon sitter hon uppe på sin kammare och pratar med sin kråka liksom. Det är väldigt satt allt med att det ska vara den jäkla stora, styggaste skurken i Disneys historia. Ja. Liksom, och allt bara för att hon var den vackraste. Jo. Ja, hon säger att det är den fulaste gumman. Nej, men hon påminner väldigt mycket om såna här japanska skräckfilmer. Här, ja, The Ring och sånt där, olika monster. Ring, som ser liksom ut som så här gamla troll. Eller häxor. Jag tycker hon påminner väldigt mycket om många sådana monster alltså. Nej, inte så. Någon sån här japansk grej, okay. Borde jag kanske göra. Ja, nej, men det är mycket så här gigantiska ögon och så. Någon mörk dräkt bara, så tittar de fram med stor tår liksom. Det kanske är lite väl läskigt för dig, men ja, om du pallar med häxan Snövit, så, kan så tror jag nog att det är filmer. Ja. När det är ljust ute mitt på dagen och jag inte behöver gå och lägga mig strax efter att ha sett Sen alla sånger är jättefina också, inte så här helt onödiga, utan är till för att snabba på berättelsen. Så dvärgarna tar sig hem, det gör vi snabbt. Jo, men det är ju liksom, sångerna är ju ofta som en del av berättelsen, man ska säga. Det är liksom inte som avbrott för en sång. Ja, utan musikal, att berättelsen berättas genom musik och sånt då. Så hennes städa sång. Ja. Kul. Alla, det går ju snabbt såklart med 20 djur som hjälper henne. Ja. Jo, men det är ju väldigt likt som vi har Askungen. Ja, som de för vidare. Och så att visa att Snövit har den här väldigt fina kontakten med djuren. Hon har väldigt mycket mer personlighet än man tror. Som att hon är det här ren vänlighet. På sätt och vis, den där oskyldigheten. Ja, precis. Nu kommer jag inte riktigt ihåg hur det var tidigare i filmen. Men är det liksom, är dvärgarna kompis med djuren?
Eller är det inte först här när det blir fara och färde? Liksom? Ja, inte förrän där i slutet så... Jaha, dvärgarna har något att göra med djuren. Annars, jo, så. Nej, men för det är ju samma sak som det här med att jägaren inte vill döda henne. Liksom, för att hon är en sån vänlig så fager. Djur. Ja. Så han kunde inte skada henne och detsamma gör så att dvärgarna vill hjälpa henne. Så att, och sen det här, när hon sjunger om sin prins. Vilket, många klagar lite på slutet att hon går så lätt mot prinsen. Men det var liksom hennes lilla naiva dröm och dvärgarna ville hjälpa hennes naiva dröm att uppfylla, så de var glada för hennes skull. Jo. Annars, jag höll på att fundera om man nu skulle göra en ny snövit film, hur man skulle kunna ha med prinsen bättre, om han till exempel mötte häxan på vägen, men inte såklart. Det finns ju en, det finns ju en, den här spelfilmen Snow White and the Huntsman. Den har jag inte sett. Jag tror att den bara liksom har lånat namnet i princip. Jag har sett Huntsman och... Du har sett den? Ja, ja, den var... Den filmen visste inte vad den ville vara. Var det en actionfilm? Den ville vara antingen Narnia. Eller så ville den vara mystisk äventyr och magi. Och ja, okay. Det är så många scener som inte hänger ihop. Ja, nej, jag har inte kollat på. Jag tror inte jag skulle gilla det. Sen finns det någon annan, det fanns två under följande år kom. Och nej, de var inte särskilt bra. Och de gör inte snövit oskyldig och fin och fager, okay. Utan det är bara, tjejer kan kämpa på girl power tramset och sånt. Jag menar den här Huntsman, det är ju bara Thor-grejer som man bara, vänta bara. Jag ska ta på sin hammare och bara, Ja. Men ja, som Disneys absolut första film är den fortfarande i topp bland världens bästa filmer, tycker jag fortfarande, just hur den håller ihop sig. Det var först bland de första och håller sig som bland de största också. Och så fortfarande så väldigt. Men är det på Disneys första grej överhuvudtaget i färg? Nej, inte i färg. Då har de haft några andra par stycken små cartoons som de övade färg på. De hade Blommor och träd där de första gången hade färg. Walt Disney fick typ en Oscar för det eller något sånt där, för att det var första gången. Sen har de haft en som heter Vårens gudinna, där de första gången försöker med realistiska mänskliga anatomier och sånt. Och sen hade de en kortfilm där de försökte satsa en stor budget på för att göra det så bra som möjligt. Okay. Så försöka ha filmkvalitet. Så de gjorde en massa öppningar innan den här filmen gjordes. Okej. Okay. För jag såg på, det går en serie som heter Story of Film på SVT nu. Då snackade de lite om Snövit. Ja. Då visade de lite tecknat som Walt Disney hade gjort innan. Men det var ju svartvitt. Och sen när de också gjorde liksom... Det här när han dansar med dvärgen, att det hade de spelat in med riktiga skådespelare innan. Vi kollade förut på det här lite bakom grejen, kulisserna och sånt där. Och då visade de en person med en sån där jättedvärghuvud som dansar runt och så. Så du kommer inte ihåg. Nej. Det kommer jag inte ihåg. Då såg jag. Och de visade den här borttagna scenen med soppan. Ja, okej. Okay. Ja, men jo, men nu. Ja. Jag har sett att det finns den och en till scen var borttagna, men som kunde lika gärna vara i filmen. Som till exempel, jag tror jag berättade, när Snövit har träffat varandra och sen de märker att grytan är klar innan de ber dem att sticka iväg. Då är det en scen med att. Det är precis när hon säger, jag kan göra tryffelpaj. Och de bara, tryffelpaj, hurra! Och då kommer Butter och bara, vänta lite era idioter. Ni ska inte tappa huvudet för det här. Och så börjar de bråka lite innan, precis innan det avbryter till att grytan håller på att koka. Och sånt där. Men hur lång är filmen ungefär? En och en halv timme? Det känns som att den är ganska kort. Ja, den är en och en halv timme ungefär. Så den skulle inte vara mer än 10 minuter längre med att där bortklippta. Om de visar den på bio igen tycker jag att de ska lägga till det. Jo, nej, men som en, vad heter det? Man har det till med, som extra scen. Man har ju gjort det med Lejonkungen och så, men då var det scener de nyanimerade och nytecknade. Så det var bara saker de gjorde för. Och... Det var inte extra scener, det var som alternativa scener. Ja. Så inte alla är nöjda med dem. Nej.
Men ja, då var jag väl klar med Snövit. Det var precis. Min vän Martin. Martin får vi säga. Vår svenska nostalgia critic får vi säga. Ja, precis. Så hej då. Hej då.